Ja, idag kommer det handla om hamburk. Men sen ser jag sen på min prathörna som jag kommer här. Och snacka hörna. Men sen snacka sådana kan jag säga. Snacka sådana kan jag säga. Tycker ni? En sköna promenad till Slussen. Tar vi tunnelbanan till Farsta. Vi nätet ska göra en film om Djurgården. Och skriva på min YouTube-kanal eller på min Instagram och Facebook. Men jag vet inte hur jag får igång min YouTube-kanal. Jag brukar inte göra det här. Jag vet inte hur man gör. Jag har gjort det förut. Jag har skrivit förut. Jag vet inte de inställningar som behövs göra. Men om ni vet det så kan ni skriva till mig, är det snälla. Så jag vet hur jag ska göra. Jag har tagit till Norrköping och Sund. Den här lilla buss. Som står här och väntar. Ja, imorgon som sagt var så kommer jag göra en annan snackefilm. Och då kommer jag att berätta lite om mina planer vad jag ska göra i den 18 maj. Det kommer imorgon. Så håll till tors till dess. Det finns något för dess för länge som man kan säga. Så den här filmen kommer handla lite om Söder och det är bilder från Vikingterminalen på Skeppsbron, Stockholm. Rederiet spelas in. En del av rederiet spelas in här. Här är gamla rederiterminalen. Där rederiet spelar till. Bland annat så spelar vi in rederiet här. Där båten Freja låg till. Mellan Stockholm och Åbo. Ja, jag är snart framme i Slussen. Där kommer jag ta tunnelbanan till Farsta centrum. Och sen kommer jag... Ja, då fortsätter vi. Sen kommer jag till Birka-terminalen. Där Birka gick. Och kommer tillbaka nu snart.
efter några år i Medelhavet. Kommer tillbaka. Gotlandsrederiet har köpt upp den båten. Har du varit med snurra mycket? Nej. Men imorgon kommer jag ha en annan slags film som kommer handla om det. Men japp. Alltid dess. Trip. Ha det bra. Ta hand om varandra. Vet varandra. Ta hand om varandra. Tänk på. Ta hand om miljön. Var rädd om varandra. Så du åsynne. Ses vi imorgon. Nästa snackfilm. Som handlar om det ska jag i maj. Hej. Som jag går fort, att jag är hungrig, har bråttom. Jag har gjort på toaletten affär, så det behöver jag tänka på. Eller annars berättar jag på Vikingterminalen. Det kostar ingenting, så det är praktiskt och bra. Och även bibliotekerna, på Ifars bibliotek, kostar jag någonting på toaletten. Och inte heller i... på toaletten i Gubbängen. Kostar här någonting på toaletten. Och så gratis. Jag kommer ta en buss mot cykla station. Här kommer vi till terminalen där Viking går. Du är lite där. Ja. Till Tixsätra kan man åka till, som ligger på Nacka. Och sen går bussen mot Västra Orminge centrum, Markoolio och sen igen Markoolio Gotaro, Markoolio, sen som artistnamn Markoolio, född och uppvuxen i Orminge. Och här har ni sin lite viking, där man tar båt, där man tar bilarna, som kör in i här står en, där båtarna går mot olika ställen. Men det är en bra dag, det är skönt, bäst den är. Nu är våren kommen, det märks. Våren är kommen till Stockholm. Kanske i hela Sverige, man vet. Det är pustad i hela Sverige. Det var till och med 10 plus idag. 11, 12, 13, 14 plus idag. 15, 16 kanske. Och det var till och med 8, 9 plus i Östersund. Och även i 9, 11 plus i Sundsvall. Och 7-8 plus i Umeå och Luleå och i Sollefteå och i Örnsköldsvik. Så nu är våren här. Här kommer, här
från Birka att åka in igen nästa år. Efter så många år borta. Två år borta har jag varit från Stockholm. Nu kommer jag gå tillbaka igen. Och det går mellan, det kommer gå mellan Gotland, Mariehamn och Visby numera. Nästa år. Så vill jag att jag ska filma den rutten. Så kan jag skriva på min YouTube-kanal och Instagram. Det är YouTube, men Instagram och Facebook. Inte på YouTube än. Men ja, nu står det lösen. Så att, ja, tack för att ni hängde med mig på den här snackfilmen och promenaden till från Stadsgården. Stadsgården. Från, först ifrån Nebaplatsen. Det här är det filmen. Jag filmade det senare. Men ifrån Stadsgården i alla fall. Så att, ja. Imorgon kommer jag hända en annan film. Så ni vet om det. Så ha det god morgon. Tisdag, då kommer en annan film. Hallå. Det kommer jag göra 18 maj. Vi ses inte så morgon. Så till dess. Ha en bra dag. Hej. Ja, då är jag på väg igen här. Så där från Vikingterminalen. Så imorgon så kommer min film att handla om precis. Nu går jag till slussen och tar tunnelbanan till Farsta. Jag ändrar mig. För klockan är jättemycket såg jag. Men nu får jag med mig till slussen. Jag har ju filmat lite på båten när jag åkte till till Mariehamn med jobbet. Filmade jag. Men det är inte så mycket jag filmade båten. Bara lite på min YouTube-kanal. Jag tänker filma lite mer nu när jag åker till i maj. Och det kommer väl om mig imorgon. Så ni får hålla tålamod. Håll. Jag vet inte hur gott det är för länge. Som man brukar säga. Man kommer bli länge till. Vad var det?